Sedan så ska jag beräkna längden av de med x markerade sidorna och jag ska avrunda till två stycken siffror. Och då är det så här att jag har den okända sidan här och det är motstående katet till den här vinkeln. Och jag vet även längden på den närliggande sidan i den här triangeln. Och då kan jag använda mig av tangens för vinkeln V som är då motstående katet delat med närliggande katet. Så då skriver jag så här att jag skriver tangens för den här vinkeln 41 grad. Är lika med då kvoten av längden på den okända sidan, alltså x, delat med längden av den närliggande sidan som är 67. Och nu vill jag få x:et ensamt, så då multiplicerar jag med 67 på båda sidor. Så får jag att 67 multiplicerat med tangens för 41 grad är lika med x. Och sen ska jag beräkna det här då med hjälp av miniräknaren. Så jag skriver x ungefär då kanske jag ska skriva. Ungefär lika med. Och så sen så skriver jag här 67 multiplicerat med. Sen tittar jag på miniräknardisplayen och ser att det står degrees här, alltså grader. Så att det inte har något konstigt vinkelmått. Sedan kan jag trycka då på knappen för tangens. Och så skriver jag in vinkeln 41 grader och då får jag 58,24221143. Och jag ska avrunda till två stycken siffror, alltså skriver jag 58 här. Och enheten är meter eftersom att allting det andra är meter. Så svar sidan x är 58 meter lång.